Härlig stämning det. Supportrarna på plats, även borta sektionen är fylld. Ekar mot Patrik Lund, Kjellman vinner den klockrent. Lowe, trafik framför och det såg på vippen ut. Så, Kronberg. Passningen mot Engt. Men det är Marcus Nilsson som går på direktskott. Ejdsell som då vänder på spelet. Nästa kommer en styrning. Trots olika spelare i Växjö som gör att man blir... förvånad. Här kommer Tobias Rieder! Rieder! Oj, vilket försvarsspel! Oj, vi står och nu är... Färjestad full... manskap. Samtidigt kommer Ågren! Med sig farten och missar... Bra gjort det här! Oj, vilken räddning! Kossila en gång till! Det skottet går inte igenom, men Hildebys parad! Här kan det bli någonting när Kjellman hittar just 16! Hildeby har den! Returen i mål! Persson. Som provar. Det är turen och Helge Vaxe där och han får faktiskt till ett avslut.